20 minuter spelat. Daniele De Rossi testar bussen. Brandelis. Framtidsspelare. Trots den där tunga sommaren i den italienska landslagströjan. Brandelli, nya förbundskaptenen för Italien. På Romas bänk ikväll, Mirko Vucinic, Adriano, Giulio Battista, Cecinio, även Matteo Brighi, Lillebror Bodisso och andra målvakten Doni, VM-målvakt för Brasilien. Schneider, Stankovic lyftning, det är bra! Här är bra läge för en 2! Så kan avsluta! På romarspelare! Ja, det är inte långt borta. Samuel Eto'o, vilken passning! Stankovic storspelar! Vilken period han är inne i. Och han kan skjuta härifrån. Spelar med stort självförtroende. Dejan Stankovic. Ingen startman långt därifrån. Alltså någon given sådan. Där inte spelar han bästa laget, men 24 startade i fjol för Stankovic, 5-1-0. Lyftningen från Schneider. Kordova som var där, den lilla mittbacken. Stankovic igen. 32 år har han hunnit bli, ex-Lazialen. Med 93 landskamper för Serbien. Ja, det är en härlig liten touch mot Borrello. Halva den första halvleken spelad. Totti. Känsliga vändningen av spelet ut till Riese. Ja, han gör det igen. Den här finten, han går inåt i plan. Totti nickar ner, Borrello kan avsluta. Borrello. Pizarro ser upp lite till höger. Passningen kommer från De Rossi. Totti får bollen av Menes. Ah, det blir klart! God intention. Bjuda upp på en klack. Nu blir fel den här gången, så är det offside på mig lite. Redan i den femte spelomgången bör Roma vinna om laget ska drömma vidare om Scudetto. Bara 2 poäng mot Inters 10. Även om Roma var trögstartad i fjol så blev det ju tätt mot slutet. Det skiljer i stort sett ingenting. Ett sent mål i Siena för Inter avgjorde mästerskapet då. 1-0 blev det i slutomgången. Han har varit jämnt flera gånger om mellan de här två. Oj då, Pizarro. Perotta. Här är Borrello. Ja, det är starkt av Lucio med det långa benet. Två långa ben. Där kommer klacken. Pizarro. Så Smilito i. Milito, han bombade in mål, fullständigt bombade in mål i först Genoa i Milito när han kom till Italien. 21 mål andra säsongen. Och sen 15-23-15 i Saragossa. 24 i Genoa när han kom tillbaka och sen 22. Det här är bara ligamålen för Inter i fjol. Har ett målsnitt på över ett mål på två spelade matcher.
över 0,5 mål per match om man ser tillbaka på de sista 5 åren. Så både han och den här spelaren, Schneider, som sköt Inter kvar i turneringen i Champions League i fjol och sedan avgjorde finalen. Här är han, Schneider. Ganska klar offside. Jag vet inte vad han går och tänker på här med Lito. Har ju saknat Mourinho. Efter hans flytt till Madrid. Moreno har inte riktigt med den här bollen. Totti uppe på högerkanten. Skankivo som kommer emellan. Oj då! Här uppe upp till en. Och Cassetti som testar den. Kan inte kontra. Eto'o får bollen för långt ifrån sig. Fin brytning med en liten chip. Totti. Ja, han spelar framåt mot De Rossi. Han bestämmer sig inte riktigt. Förrän i andra läget. Och på väg att hitta på någonting annat här. Och så kommer passningen lite för hård. Moreno med axeln först. Jobbig att möta. Marco Moreno. Samt att Roma numera har fler än en prima punta. Som ligger längst fram där. Det har inte kryllat av dem om man säger så. Stankovic från distans igen! Ja. Långt bort igen. Känns ju inte riktigt lika säker som succémålvakten Julio Sergio som blir borta ett tag. Pizarro som lyfter. Sats för Lucio som har många fina år kvar. Bara tacka Bayern München för att han räknades som fjärde mittback hos Van Gaal. Men för att han kan prestera mycket mer i sin karriär. 32 år i Lucio. Perotta. Bollen vidare, Perotta var hittar han på dem. Cassetti och så är det massor med romarspelare in i offensivt straffområde. Då måste man slå ett bättre inlägg än sådär. Cassetti. Minns ni hur han kom farande på kanten där nere på Wedermar i Zemans Lecce? Marco Cassetti. Ständige tvåan Ranieri, gentlemannen. Så det inte blir statiskt i den här uppställningen.